Hej, jag heter Stefan Kalén och jag är chefsekonom på Handelsanställdas förbund. Varför är det viktigt för Handels att höja lägsta lönerna lika mycket som vi höjer de vanliga utgående lönerna? Det tänkte jag förklara nu. Om vi tänker oss ett rent hypotetiskt exempel där vi har en lägsta lön som ligger på 130 kronor. Men att vi under 3 år kommer att höja de utgående lönerna med 4 kronor per år. Då får vi ju under första året en höjning till 134 kronor, det andra året till 138 kronor och det tredje året till 142 kronor. Men om vi helt fryser lägsta lönen, vilket har varit ett vanligt krav från arbetsgivarna, ja då skulle lägsta lönen under år 1 ligga kvar på 130 kronor, år 2 130 kronor och år 3 130 kronor. Konsekvensen av det här skulle innebära att alla de som kommer in nya, som oftast kommer in på någon av våra lägsta löner, de kommer att få betydligt lägre löneökningar än vad de egentligen borde ha. Och hade vi följt det här kravet från arbetsgivarna, säg från år 2000, ja då hade lägsta lönen idag för en heltid legat på 11 800 kronor. Och de allra flesta jobbar ju också deltid. Så före skatt hade man haft en löneinkomst på mellan 7 till 8 000 kronor. Det säger sig självt att det är en alldeles för låg lön för att man ska kunna försörja sig på. Så därför brukar vi säga att en fryst lägsta lön alltid är detsamma som en sänkt lön.